4 sekunder. Ja, då ska vi se. Då har vi en liten omkastning i startordningen. Det är laget Quattro di Cani som kommer in på planen. Det är ett av de lagen som fick med sig resultat från gårdagen. De hade då totalt 48 fel. Första förare i laget är Maria Melaka.